Tjena Björn! Tjena! Då ska vi se, nu ska du få berätta lite om ribbåten där som är ute och dyker med hela tiden. Ja, en ribbåt. Det är fantastiskt när man är dykare och ska dyka och vi har en ribbåt. Man kommer fort ut i skärgården. Båten, ja men båten är en Prestige 900 heter den. 9 meter lång, 3 meter bred, 350 hästkrafter, gör 45 knop som mast. Hur gör man hoppar i och liksom? Nej, men man lastar ombord alla grejer, vi tar oss ut till en dykplats. Vi går igenom säkerheten ombord. När vi kommer ut på dykplatsen så gör vi en dykplatsgenomgång. Alla grejer lägger vi upp här i fören. Man tar på sig och kittar ordning i parvis och så sätter man sig så rullar man i en efter en. Och sen så gör man sitt dyk. Sen när dyket är klart kommer man upp på sidan. Klättrar upp på stegen. Man kan kliva upp i fenorna på eller så tar man av sig fenorna i vattnet. Kliver upp, tar sig framåt i fören på båten, klär av sig. Ja, kanske man tar en fika efteråt eller något. En liten AV. Här har vi då navigatörplatsen och där man kör. Vi har sjökort och lite andra instrument som man kan se under båten. Här kan vi se hur det ser ut på botten med var vraken ligger och vad det är för bottenbeskaffenhet och om man vill göra naturdyk eller vrakdyk eller vad man nu vill göra så kan vi läsa av och se hur botten ser ut. Sen har vi VHF-radio för att kunna kommunicera med alla andra båtar på havet och sjöräddningen om man då skulle behöva. Och för övrigt så har vi då lite nödutrustning och nödattraljer ombord med radar finns det där. Så vi kan se när det blir dimma och så vidare. Så ribbåten, marsfarten ligger på ungefär 35-36 knop, maxfart 45. Och är det behagligt att åka liksom? Lägger den sig bra på vågen eller skuppar det mycket? Upp till ungefär 5-6 sekundmeter så går det att åka på i full fart. Ju fortare det blir, desto bättre går båten i vattnet. Vi kan ha 8 dykare. Vi tar ju ombord vilken typ av dykare som helst. Vanlig rekreationsdykare, en singelflaska. Vill man dyka lite djupare med teknisk dykning så är det inga konstigheter. Vi tar ombord de som dyker med RB, stageflaskor, har all möjlig utrustning för att hantera grunda som djupa vrak. Perfekt. Då känns det som att vi har fått all information här. Är det något mer som ni undrar? Vart tar man av sig till då? Ja, men givetvis ska ni höra av er till oss på Vrakdykarpensionatet så hjälper vi till med boende och mat och bira och ja, allt möjligt vi kan tänka oss här i skärgården. Härligt, då tackar jag så mycket för all information här Björn. Tack så mycket. Tack. Vi ses. Hej. Hej.